På den andra sidan har ju Ulf Kristersson sagt att han ska kämpa för att bli regeringsbildare ända in i kaklet. Och han har sagt att även om de blir mindre, förlorar valet och blir mindre än de rödgröna, ska han försöka bilda regering. Problemet är ju bara när Ulf Kristersson säger ända in i kaklet, så tyder mer och mer på att det handlar om att komma upp i knät eller sätta sig i knät på Jimmy Åkesson. Jag tror att det här kommer att handla nästa mandatperiod om vi ska ha uppgörelser över blockgränsen eller över anständighetsgränsen. Och låt mig berätta lite om alternativet att på ett eller annat sätt göra sig beroende av Sverigedemokraterna. Det är ett extremt högerparti med företrädare som ständigt uttalar sig rasistiskt och som så sent som i dagarna fått göra sig av med kandidater som har gjort nazistiska utspel och som har mordhotat andra riksdagskandidater och riksdagsledamöter. För det andra har denna mandatperiod visat ett bedrövligt facit för Sverigedemokraterna med rekordmånga riksdagsledamöter och kommunfullmäktigeledamöter och landstingsledamöter som har fått lämna partiet och blivit politiska vildar. I varje kommun i Sverige står var sjunde plats tom för Sverigedemokraterna. I 129 av Sveriges kommuner har SD inte lagt en enda budget på 4 år. Trots att partiet ständigt har underpresterat på kommunnivå så lyfter både riksdagsledamöter och kommunpolitiker stora arvoden. Men mandatperioden har trots det inneburit både försök till och fullbordade samarbeten mellan de borgerliga partierna och Sverigedemokraterna. Idag är det partiledardebatt i Gävle. Gävle är intressant. Där läget är kaotiskt, där SD först röstat för allianspartiernas budget och på så sätt tvingat fram ett maktskifte för att sedan rösta på den socialdemokratiska budgeten som alliansen nu styr på. Resultatet är en paralyserad kommunpolitik där, som en kommunpolitiker uttryckte sig, Sverigedemokraterna ständigt kan spela ut kaoskortet. Och det kan vi lära av Gävle. Sverige kan inte regeras på chans. Sätter man sig i knät på Jimmy Åkesson, då riskerar Sverige att slungas ut i politiskt kaos.